sjukaste jag sett. Jag kan inte. Hej och hjärtligt välkomna till ytterligare en söndag med mig Oskar. Japp. Custom Club söndag numera. Custom Clubs söndag. Idag Oskar så ska vi prata Miura. Det ska vi. Vi ska ha lugn och harmoni och vi ska gå in i zen. Ja, du och vi ska prata Miura. Ja, men Miura är vi väldigt stolta över att ha som varumärke, eller hur? Ja, men det är vi verkligen. Vi har jobbat med Miura ganska många år. Vi har jobbat med fitting med Miura ett par år också. Inte helt lätt, för de har ganska många modeller på sina huvuden faktiskt. Så är det faktiskt. Och kollar man lite på Miura så många har, alltså entusiaster har koll. Yep. Men grundades 1957 i Himeji, kanske uttalas så, i Japan. Ligger kvar där än idag. Jag tror de har sin fabrik strax utanför. Och det var Miura han själv som grundade bolaget. Precis. Han var med ganska länge. Ja, han är med. Det är ju han som har sista touchen på KM700. Precis. Till exempel. Precis. Och de bygger ju allt, nästan ska sägas. Allt för hand görs i Japan. Ja. I den lilla fabriken. Det finns en ganska bra dokumentär man kan kolla på Adam Scott. Hur processen går till när han gör ett järnsätt i sig själv. Ja. Faktiskt. Det gör det. Men bara det är ju ganska häftigt. Att varenda klubba som lämnar fabriken är sista hand på ledningen av antingen Miura San eller någon av hans två söner. Så att de sitter där och skrubbar och polerar och gör fint med alla klubbor. Och sen så till slut så hamnar de här. Och vi kan göra fitting på dem och vi kan sälja dem. Exakt. Och varför är då Miura så mytomspunnet som man har hört liksom? Miura är ju någonting som väldigt inbitna golfare oftast pratar om att en dag drömmer om att ha ett sånt här Miura-sätt. Liksom. Ja, men så är det. Och om man ser till de här stora spelarna vi ser på tv idag och om man går tillbaka i tiden till Tigers storhetstid till exempel. Det är ju ingen egentligen som har varit så här etablerad Miura-spelare på det sättet. Men Miura är ju ändå någonting som folk tycker, wow, en Miura-klubba. Det beror ju på att när Tigers spelade i Nike-bladen till exempel så var de gjorda av Miura. Titus-bladen var gjorda av Miura. Idag ser vi fortfarande järnsätt utav olika märken som faktiskt är gjorda utav Miura. Och men ta Niklas till exempel, alltså Niklas signature set helt också gjort av Miura som han både spelade med som också blev konsumentprodukt i väldigt limiterad upplaga i och för sig. Men det är ett häftigt märke. Det finns historia, det är handgjort, det är forged deluxe, alltså maskinerna de har är ju som 40, 50, 60, 70 år gamla. Precis, och det finns ju faktiskt sätt där ute även på touren idag som står vissa märken på som faktiskt är Miura-klubbor. Ja, men Callaway har väl Min Wolis bladklubbor är gjorda av Miura. Ja. X-Forcen som cirkulerar är gjorda av Miura. Ja. Sjukt coola detaljer. Det tyder ju på att Miura gör någonting som är jäkligt bra. Ja, men så är det ju. Och idag så tänker vi då gå igenom lite Miuras utbud. Kolla vilka modeller har de. Vilka kanske passar för vem spelare, för har de något förlåtande eller är det bara blad och lite sånt där. Så det ska vi gå igenom idag. Men du Oskar, du har ju stenkoll på de här huvudena. Jag tänker att vi går igenom dem ett för ett. Och vi börjar med 101. Precis, det är den här klubban. Deras renblad om man säger så, väldigt litet blad. Oerhört snygg. Det är väl förmodligen en utav, enligt mig, topp 2 utav de här som är snyggast. Jag har faktiskt en favorit som är högre än den här. Men det här är ju verkligen den som vi spelar bladaktiga. Sådär. Men är de så... Jag ska faktiskt säga så här. Jag har ju slagit en del. Och jag har slagit andra blad också. Vi kommer komma in lite på det sen. När vi slår lite grann. Men min känsla är att för att vara ett blad så är det faktiskt ganska snällt. Ja, och det är lite som du säger, vi kommer komma in på det. Men när man står med det här i fitting så kan man... Jag hatar att handikappklassa ett blad till lägre handikapp.
kommer du hit och har 15 handikapp och vill spela en bladklubba för du tycker det här är det bästa jag har sett någonsin. Jag vill verkligen, jag har drömt om ett sånt här sätt. Vi får det funka. Ja, det är klart. Så att alla de här modellerna kan passa vem som helst. Vad jag tycker bara, vi kommer komma in på det, men vad som är, om man kollar på den här modellen, alltså den klassiska gamla härliga japanska designen på blad eller på smidda järnklubbor är ju lite signifikativ. Nej. Jo. Kan inte du säga det en gång? Nej. Ni förstår vad vi menar. Signifikativt. Ja. Det låter fel. Det är skitsamma. I alla fall den höga tån. Ja. Signifikant. Så skulle man också kunna säga. Heter det. Har jag rätt kanske. Men den höga tån är återkommande. Egentligen har alltid varit. Vi kommer komma in sen när vi kommer på 502an så kommer vi se lite nymodernheter på det. Men nästa klubba är faktiskt min favorit utav dem allihopa. Den jag förmodligen hade spelat om jag spelade Miura själv. KM700. Och lite som vi touchade där innan så har den här lilla röda stämpeln. Och vad betyder den? Det är ju att Miura själv har varit den som satt sista touchen på designen på den här. Egentligen, om man läser sig till så egentligen detta är som hans sista projekt. Yep. Sen vet man aldrig för det blir så, men hans sista järnklubba som han liksom tog från A till Ö. Yep. Och har liksom, jag tror det tog 5 år för honom och liksom från tanke till att en färdig produkt. Och därför så sitter den röda loggan där också. Och det här skulle jag vilja säga utav de här, det här är väl den som kanske är mångas dröm att få spela. Väldigt, väldigt hög på tån, men framförallt avskalad på tån på Varför gör man det? Nej, det har jag också funderat på. Jag har faktiskt inte läst sådär supermycket om det, men jag tror att det har någonting att göra med att bladet ska komma tillbaka mer square än vad det gör om sulan är hel. Sådär. Men hur skulle du kategorisera KM700 då? I någon form av kategori? Alltså det är ju renblad om vi tittar på det estetiskt och kollar uppifrån. Väldigt tunn topplinje och så. Jag skulle väl säga att det är snarlikt en CB-klubba från många andra märken. Den är ganska snäll för att vara en bladklubba. Vi börjar med 502 här nu då. Det här är också en renodlad bladklubba om man kollar på den. Väldigt, väldigt slimmad. Det här är faktiskt en klubba som du har spelat. Ja, hela förra året spelade jag den. Jag hade ju 501an innan. Och sen så kom de med denna. Och 501an är ju en klubba som jag vet att den har faktiskt ganska många ute på torerna spelat. Jajamän, då satt i Miura-loggan här istället. Jajamän. Och skulle du säga att den här är förlåtande eller skulle du säga att den är stygg? Förlåtande. Kanske inte förlåtande i den formen att det är ett förlåtande järn. Men för hur den ser ut och hur den ligger bakom bollen så är den fruktansvärt mycket mer förlåtande än vad man tror. Ja. Och här ser man ganska tydligt den här slipningen på leading edgen också. Som jag vet att många tourspelare söker även i deras vanliga klubbor från typ Titleist, Callaway, Cobra, you name it. Att man skalar av lite från leading edgen för att få lite mer mellanrum där helt enkelt. Lite mer felmarginal. Men det är också någonting som Miura har liksom satt sin prägel på. Alltså det var ju han som uppfann Y-grinden då. Exakt. Frågan är om jag kan säga det på göteborgska, det vet jag inte. Men Y-grind. Alltså just den här avskalningen på leading edge. Där. Ja men sjukt snygg klubba. Och det var lite det här som jag var inne på förut. Alltså 502an är ju den absolut modernaste klubban sett till form som Miura har gjort. Här har man tagit ner tån ganska mycket. Man tagit bort ganska mycket offset förhållandevis till 501an som var tidigare. Och den här är så att jag sa till våran kontakt med Miura när jag fick se de här för första gången så sa jag ska vara först i Europa med Halströmsrätt. Det var jag också. Jag skulle vilja påstå att det finns en mer modernare, men den kommer vi till. Så att vi hoppar vidare till nästa modell här. Det här är TC201. Det är också en klubba som spelas på touren och spelas av rätt många duktiga golfare. Y-sulan här också, genomgående på allihopa. Det här är väl lite mer utav det vi kallar en klassisk CB-klubba egentligen. Till utseendet lite större topplinje, lite mer förlåtande, men ganska traditionellt loft på den här fortfarande. Den här ger bra fart. Ja, verkligen. Väldigt, väldigt fin klubba. Sen väger lite mer än till exempel 101 än 502an. Vet vi. Det är inte så konstigt. Vi har en större struktur på det.
ganska så lik nästa modell faktiskt. Om vi går vidare till nästa modell här. Så jag tänker bara för skojs skull, nu när jag sa det själv och så vi pratar om vad de väger. Ja. Något som gör Miura unikt. Riktigt, alltså toleransen på Miura är sinnes. Det är det. Vi väger ju varenda huvud, så vi bygger ju nästan alla Miura-set som vi säljer bygger du eller jag. Ja. Och vi väger varenda huvud. Och ska det här huvudet väga 265 gram, Så väger det då väger det 265,0 varenda gång. Japp. Det kommer inte ut i fabriken om det inte är på 0,1 decimal. Fel. Och det är häftigt. Det är sjukt häftigt. Också ganska lätt att bygga med svingvikt, man vet att varje huvud är liksom spot on. Verkligen. Men vi går vidare då till nästa CB-klubba. Också CB-variant. Lite större sula på den. Den här kommer ju i år. Precis. CB302. Ganska lik CB301 i utseende. Den här vet jag efter många fittings på den att den är lite starkare i loftet. Som snäll klubba, lika som TC, 2 stycken snälla CB-klubbor. Den här är snäppet ännu snällare. Man går också den här går långt, gör den, för att vara den här typen av klubba. Och det är ju fortfarande en helsmidd Miura-klubba. Allt enligt konstens alla regler för att klassificera sig som Miura. Precis, hög tå även här. Så. Nej men sjukt enkel. Lite bredare sula på den också. Ja, precis. Egentligen lite som vi pratade om. Alltså, en Miura-klubba med den äkta Miura-känslan som faktiskt nästan vem som helst skulle kunna spela. Precis. Med rätt skaft och så vidare. Och här kommer vi till en klubba. Det kommer vi se mer på dem ännu mer förlåtande sen. Men om man kollar på den här y-slipningen på alla bladklubbor här så syns den väldigt tydlig här framme på leading. Den här blir mer bounce och rygg på mitten av klubban. Nästan lite likt Riksson. Ja, det är också japanskt. Ja. Så att, absolut inte konstigt. Nej. Nästa modell hoppar vi upp ett schack i förlåtenheter. Ett schack. Ja. Tänker jag. Bonde till E4. PI 401. Det här är ju en ganska så kraftig klubba ner till i alla fall. Topplinjen är helt okej. Väldigt förlåtande klubba. Och här ser vi verkligen att den här y-slipningen är verkligen centrerad. Det här är ju en klubba för den som kanske har lite högre handikapp, lite svårt för bollträffen, men ändå vill spela Miura. Jo, men här är ju egentligen Miuras, så som jag tolkar det, deras egentligen första renodlade, om vi ska kalla det tekniskt utvecklade järn. Ja. Alltså vi har en, vad ska vi kalla det, en speed pocket. Precis. Vi har det här lite mer, jag vet inte om det är gummi, men skumgummi, alltså ett dämpande material bakom bollträff för att ge kanske ännu mer liksom kött bakom bollen. Yes. Och de har vävt in lite andra material, men det är fortfarande en Miura-klubba. Ja, smidda träffytan, grym. Men det har kommit en ny år. Det har vi. Hur? Vi hoppar vidare på den. Det här är faktiskt den enda klubban som inte görs i Japan. Miuras nya, vad har vi för namn på den? IC602. Precis. Den här är ju en klubba för den spelaren som vill ha lite extra fart. Det är en relativt ihålig klubba. Fortfarande Miuras smidda träffyta på den. Men ganska lik många av de här järnen som vi kanske ser i fitting. Där vi pratar typ Apex Pro, vi pratar T200, vi pratar kanske P770, P90. P790 där omkring. En sån typ av klubba, men ändå Miura-stygg på den och väldigt snygg. Och otroligt snygg klubba. IC602 är ju en Miura-klubba, som sagt har en ihålig kärna. Tungstensvikt placerad bakom bollträff, trycka ner CG, upp med bollen i luften. Man kan ju faktiskt inte undvika helt och tycka att det finns, kanske att de har kikat lite på P790. Ganska lik åt det hållet. Ja, men så. Och det är väl en klubba som ska prestera ungefär likadant. Exakt. Och du har den här ihåliga konstruktionen som vi är inne på, med flera olika lager av material som ska göra att vi trycker ner seget, vi får mer bollhastighet, vi får mer höjd. Ja, men helt enkelt vi får mer bollhastighet utöver hela facet egentligen. Och det är en förlåtande, modern, teknisk Miura-klubba. Ja, kort och gott. Precis. Ja, men sjukt snygg. Ska vi slå några av de här? Ja, men jag tänker att vi ska lyfta en sak till bara. Vad som också gör Miura väldigt unika, på gott och ont. Men i och med att de har sina gamla maskiner, sina gamla mallar för hur de bygger klubbor och så vidare, så har ju inte de höger- och vänsteralternativ överallt. Nej.
Det har de har väldigt mycket alternativ för högerspelare. Det har de. Sen har de, jag tror det är just nu 2 eller 3 alternativ i vänster. 2 tror jag, va? Och de är ju egna modeller. Precis. Vilket är ganska unikt. Precis. Och vad vi har för fitting så har vi 1. Och det är den som heter 801, va? Precis. Alltså, om man ser till fitting i Miura så är vi ganska unika med att ha det. Men allt att vi har i vänsterhuvud i Miura är också väldigt, väldigt unikt. Och vad skulle du säga att CB 801 är för typ av klubba? Ja, men de 2 modellerna som existerar här, det är en renodlad blad och en CB-klubba. Så det här är ju mer kanske typ mellanting mellan TC och CB302 skulle jag säga. Och bladet är ganska likt 101. Ja, men precis. Och den heter ju 901 då. Gör den, och det är ju egentligen en blad fast vänster. Exakt. Fast man har gett en egen modellnamn. Sen finns det skillnader på det. Och varför man gör det vågar inte jag svara på. Nej. Men kollar man på den här så är ju nästan det här så klassiskt det kan bli. Oh ja, den klassiska CB-looken, den har vi där. Ja. Absolut. Jag kan faktiskt tycka att om man går på klassiskt utseende så tycker jag nog nästan att vänsterklubban i CB är snyggare än... Men det är min personliga take. Och den är ju vad den är. Den är vad den är. Ja, så är det. I då. Ja, det är bra. Ja, den går ju längre. Ofta man som vänsterspelare känner att men man gör det klubbat mig, man pratar om vänster och sådär. Så jag tänkte bjuda på det. Slå lite slag med Miuras 801, left hand. Kolla på den! Inte den ändå ganska bra? Gör så istället. Du tänker så? Ändå bra carry på den. Ja. Gick väl ändå okej. Men du slog inte vänster? Nej. Nej. Men ändå. Carry 164, järn 7 går rätt långt. Okej, smash. Miura-känsla. Ja, bra grejer.